Esox lucius. Gäddan är Sveriges mest populära sportfisk. Med sitt praktfulla yttre, råa aptit för det mesta som rör sig och ibland hemlighetsfulla beteende, så utgör den i de flesta vatten den absoluta toppen av predatorfiskar. En position i det övre skiktet av ekosystemet som ekar hela vägen ner till botten. Ett starkt och välmående gäddbestånd har direkta kopplingar till vattenkvalitet, siktdjup samt kommande friska generationer av både predatorfiskar och betesfisk i det eviga balanskriget under ytan. De stora och livskraftiga gäddorna är värda att släppa tillbaka om man vill ha välbalanserade och fortsatt produktiva vatten för de kommande generationerna. Gäddfemman 2019 presenteras av Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Vision, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens och av Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval. Gäddfemman goes Norrland. Äntligen får norra delen av Sverige vara värd för en sån här tillställning. Men vi är ju faktiskt här för den fantastiska potentialen när det gäller stor gädda som många av vattnen håller. Gäddorna här kan vara riktigt svåra och något mängdfiske det kan man knappast räkna med nu. Det här kommer att sätta samtliga team på prov. Ni kommer få gräva djupt i er kunskapsbank och plocka fram pannbensfiskaren i er. Men inte tappa fokus eller anpassningsförmågan. Team Sportfiskegiganten, ni har åkt längst av alla. Rickard, du har haft lång tid på dig i bilen och tänka. Hur känns det inför den här utmaningen? Det är spännande, man har ju lite fjärilar i magen. Fröstan fick fjärilar i magen av chili con carne. Men jag har vanliga. Alltså. Så gärna det. Så luktar det inte i bilen? Nej. Ja, det ska bli en utmaning faktiskt. Det är inte lätt. De här sjöarna är långt ifrån en skånsk insjö liksom. Så att, jag tycker vi har ändå fått lite fisk när vi har provfiskat. Så att, känns väl ändå okej. Det är härligt att höra. Hoppa in i båtarna så kör vi slaget om Norrland! Medans lagen gör sig redo tar vi och går igenom reglerna för årets gäddfemman. I år har vi twistat till det lite. Lagen kommer att fiska i 4 dagar och varje dag består av 2 episoder förutom finaldagen. Dessutom så får teamen endast räkna dagens 3 längsta fiskar istället för 5. Detta gör det mer spännande och en toppfisk kan verkligen ställa om i resultatet.
De 3 längsta fiskarna slås ihop till en totallängd och poäng om 1-5 delas ut i slutet av dagen. Sedan har vi gäddfemman-poängen. Varje team får med sig dagens längsta fisk till gäddfemman-poängen förutom finaldagen där lagen får med sig sina 2 längsta fiskar. I slutet av tävlingen slås längden ihop och gäddfemman-poäng om 1-5 delas ut. Det team som då har flest poäng med gäddfemman och dagspoängen ihopslaget vinner gäddfemman 2019. Skulle teamen ha samma längd under tävlingen så tilldelas den högre poängen till det lag med längst toppfisk. Vi kommer att besöka vår scoreboard under tävlingens gång så att alla hänger med. Nog pratat, nu kör vi igång! På med regnkläder. Jag har regnkläder. Det var mest en reminder till mig själv då. Så äntligen start. Här, vi kommer till första spotten. Det ligger lite grann i lä, det är inte optimalt. Men vi vet att vi har fått bra på testfisket här så att det här måste vi köra. Och vi kommer att grinda här. Det kan bli succé men det kan också bli total katastrof. De första på förmiddagen. Vi kommer lägga extremt mycket tid och vänta in huggperioderna. Lite molnigt idag. Så Wolf Creek, Black Pike kommer få bli mitt startbete. Nu tar vi de stora. Nu tar vi dem. Zombie Perch, Buster. Funkar alltid. Ja, är vi game eller? First guys boom. Nu kör vi. Äntligen. Nu äntligen. 1 år har man väntat på det. Jag fick dem. Lite, men vi kan väl lika gärna börja här nere och så fiskar vi oss uppåt med elmotorn bara. Jädrar vad taggad jag är just nu, kan jag säga. Jag var lite orolig där när det började stänka. Bara på... Med regn. Ja, men vi körde bort från det. Det är kvar där nere. Trycker du på elmotorn när bara powerknappen. Kontakt. Så, då var vi framme. Det var mer än vi som tänkte fiska här. Det är en jäkligt kort sträcka men vi får väl vara lite på hugget här. Tack. Det var det regna ut. Första kastet, gäddfemman. Känns bra. Mycket nervöst här men och vi glider ju rakt ut i aftonsågen så jag får nog... Fan vad jobbigt. Vadå? Ja. Ja, det regnar. Så röstaren han har glömt sin jacka. Så blir han blöt inledning på gäddfemman för honom. Men det är som han brukar själv säga att han inte gjorde av socker. Så det är upp till bevis. Nu är vi på första stället och tyvärr så verkar det och giganten tänka likadant. Som sagt, jag hann ju prova 2 timmar här på sjön innan det var dags för läggdags när vi kom hit. Och jag fick en 80 fisk här, sjukt grönt. Den större
103 som jag fick, den var längre bort så det blev plats 2. Men när vi var här sist, när jag var här sist då blåste det inte ett skit. Det var klapp lugnt. Så att förutsättningarna ser väldigt mycket bättre ut nu för lite grunt fiske. Så att... Jag tänker faktiskt på Robin kör jerkbait, så jag kör jig. Jag håller på att lige klar. Jag fixar till det här. Bytt lite krok. Jag har lite för små krokar på den tackel som jag hade gjort i ordning. Jag kommer att fiska med en Wolf Creek Chat i en ljusfärg som är fantastiskt fin. Som jag tror mycket på. Jag har haft rätt bra fiske på naturliga färger för, så, och nu är det rätt muligt och skitväder, så jag börjar med det. Vi kan ju se att vi har 2 båtar ganska nära, så de har väl tänkt lite som vi. Jag tror att folk startar med att fiska lite vassnära och sen jobbar sig ut i sjön. Det är ju så strategin är i de flesta båtarna ska isa på. Så är det också tänkt att vi vill göra. Börja kasta av lite grunder och sen gå lite längre ut och se vad som händer där ute. Och jag är rätt säker på, eftersom att vi har upplevt det, att de har redan hovat sin första fisk, så det är klart där händer grejer. Liten snipa på utsidan. Ups. Han kändes riktigt fin och kom på sidan här, men det... Snask. Ja Jonas, det funkade jättebra att blya ner. Ja, det är de små detaljerna som gör skillnad. Den där lilla klumpen gjorde så att jag kunde fiska lite djupare. Och då kom det en liten snipa. Första fisken i alla fall, det känns bra. Hjälp min vän. Det är en liten fisk, men den är 60 och 69 kanske i för sig. Ja, 69. Dagens första gädda. Jättevacker. Alltså Norrlandsgäddarna är riktigt fina, riktigt guldiga på ryggen, och här på magen ser man att det är en pelagisk gädda. Den här ska gå ut och jaga i frivattnet sen. Skitfin. Nu får den gå tillbaka. Vikt hade du på? 14 gram. Sakta vevad då. Clip on weight. Ja, i vevstoppet bara. Jag tror att det kan komma upp någon riktigt bra fisk idag. Det här är ett vatten som håller rejäla gäddor, alltså. Så är det. Så några meters fiskar kommer det garanterat att bli, och sen har någon tur så kan det nog bli en riktigt fin. Kanske uppåt de magiska 10 kilon. Vi får hoppas det. Men jag vill helst att vi ska få den. Självklart ska vi få den. Självklart ska vi få den. De andra teamen tror jag är lika taggade på att vinna som vi är. Vårat främsta mål är att klå jiggar. Vi kom ju 2:a förra året på gäddfemman, och det kommer vara jättesvårt. Jiggar och de, både Björn och Jakob, de fiskar här uppe väldigt mycket. Så de kan ju vattnen. Vi har aldrig varit här. Men vi kan det här fisket. Det är ofta ganska djupt fiske. Med kanter och branter. Och just nu har vi fiskat lite grunt för att vi tror att fisken står grunt. Där är den bara. Jävlar. Yes. Vilken liten snaskare. Tar du den själv eller? Ja, det är lugnt. Den är ju en liten jäkel. Den har snurrat upp sig. Vi får beta på här, Jonas. Och sen hoppas att vi kan dra några små, men sen kommer det en sån som det gjorde igår här. Det gör det. Jag högg på en liten lazy jerk. Min första för dagen, men det är gött att få något i alla fall. Så vi mäter upp den här lilla spjuven, och vi har ju inte mycket mer att förtulla just nu. Nej. 65 centimeter. Det är bra. Ja, det är ju en fisk i alla fall. Det är det. Hej då! Hej då! Hej då! 2 fiskar på pappret. Men de är alldeles för små, men vi tar en större snart. Nu har gubben vaknat till igen, då är det sådär. Hade du en? Nej.
Det var gräs, men man ska... Han är så hyper nu så. Jaha. Då ska vi skriva av på den andra fisk för dagen. Dåren är fram. Han har lite problem med sin motorik så han satte ett drag i ryggen på sig själv. Så kan det gå. Men det är vanligt. Jag brukar bli nervös ibland och lite halvirriterad på hans dumheter. Men jag har lärt mig nu genom fiskat med honom länge att jag får ta det. Men han är inte som andra. Nej, så är det. Det ska man inte vara heller. 65. Oj. Lasi. Järk. Ja, herregud, vilken resa. Vi har åkt. Jag trodde aldrig att vägen skulle ta slut. Ja, Norrland är ju fantastiskt att få uppleva. Med naturen som du sa och alla dessa oändliga vägar. Där en slutar ta nästa fin. Vi kom upp 2:30 igår på morgonen så vi känner oss lite småmöra men man känner hur gäddfebern börjar ta vid och det börjar och håret reser sig på armarna när man tänker på alla dessa stora madamer som ska boxeras upp nu. Det känns alltid lika roligt att träffa våra konkurrenter. Dansken, Håkan, ja allihopa. Profiler allihopa. Ja. Tillsammans är vi ett jätteskönt gäng alltså. Så är det bara. Det kan verka lite annat på sjön sådär men då är det tävling. 1 år sedan sist. 1 år sedan sist. Den förväntningarna har varit, vad ska jag säga, enorma. Känslorna, uppbyggnaden för hela det här har varit, Ja, det är skakigt. Det är så fina vatten här uppe. Det finns så mycket stor fisk, men det är inte bara att hämta dem. De ska fångas också. Ja, vi hade lite olika vägar upp hit. Robin fick ju köra bilen och båten upp hit och jag kom med flygplan. Jag var på Sweden Rock med min fru som jag har varit 7 år på rocken. Så det blir ingen räkfiske för oss. Vi får förlita oss på instinkt och... Det här ska bli otroligt roligt. Och framförallt så är vi ju löjligt taggade. Det gick ju inte våran väg i fjol. Vad har vi? Revanschsug av rang. Ja, det kan man säga. Vi startade dåligt och vi slutade dåligt. Och inemellan gick det ganska dåligt också. Så det gick som det gick. Så vi har tankar på att vi ska göra en rejäl upphämtning och verkligen skärpa till oss och förhoppningsvis fiska bra. Det är vårt mål. Som ni vet så kommer vi ju från de södra delarna av Sverige, närmare bestämt Skåne. Och så längst ner i det platta, fantastiska landskapet. Fantastiska rapsfält och underbar lynnig natur. Feta jordar som blänker i solskenet. Men skit i det. Vi har satt oss i bilen. Det har tagit oss närmare bestämt 20 timmar för att ta oss hit. Ja, det är ju en riktigt häftig miljö här uppe. Allting är ju så otroligt stort. Sjöarna är ju gigantiska med skånska mått mätt. Imorgon gäller det. Yes. Och då ska vi vinna. Jag har kört en del rekpass här uppe och det är någonting man kan säga om norrländska sjöar överlag. Det är att det kräver vind. Har man ingen vind så är det otroligt svårt att få dem att hugga. De är där men de står bara och trycker. Så utan vind så blir det svårt. Och får man lite grann att ifrågasätta den första platsen nu vi har valt. Jag trodde att vi skulle få en liten sidvind här in till den här viken men det verkar inte som vi får det. Vi hamrar på här en stund och är det så att vi inte får några kontakter så tror jag att det kommer bli en förflyttning där vi kan ligga på vindsidan. Annars får vi det svårt. Det var härligt med första bekräftelse. Kommer kliva på något. Jag är inte så kräsen, en 110 är okej. Den behöver inte vara över 10, det räcker med 8,5. Ja, 8,5 110, det är okej.
Tur att du inte har höga krav i alla fall. Nej, man ska inte gapa efter för mycket. Nej, jag köper det. Det är ett jävla liv man lever när man fiskar så här. Äter ingenting, dricker dåligt, sover ingenting. Fast det är ju samtidigt jävligt roligt. Det är ju det. Det är något fel på en. Så är det. Det är bara lite påfrestande för kroppen. Och sen kan det vara jävligt påfrestande för psyket många gånger. Det är ju duktigt. Det är höga toppar och djupa dalar. Ja, skämta inte. Det var ganska bra topp igår. Ja. Det var okej. Den toppen vill jag ha gånger 2. Det var alltså dubbelhugg. Ja. Man ska ha vad då? Nej, det är lugnt. Inga problem. Ta hoven du. Svarthonker McTail. I färgen Zombie Perch. Riggad med en UV Pearl. Jag vet inte fan vad den heter, Björn. Heter den UV Pearl eller? UV Blast eller någonting. Ja, den är i alla fall pärlemovit med UV. Ihop med den här. Magiskt. Magiskt. Ni ska få se alldeles strax. Vem tror du kommer 2 idag? Var den? Ja, douche. Var en douche? Ja, jag tror jag såg Martin så jävligt het ut på böjda. Alltså. Martin var jävla taggad alltså. Galet taggad. Såg också lite nervös ut. Men vem fan inte? Jag tror han kan skrälla alltså. Det tror jag. Martin, det kan han definitivt. Ja, Karl och Martin är bra revanschsugna. De är på sitt första spot med den så bekanta förväntningen på den första fisken. En cykelpump! Det är en riktig cykelpump. Det är ett barnarov. Ja, vad fan. Så, förhoppningen skull. Tack. Tack Martin. Att du inte tar vinsen. Tack. Bra, bra Karl. Andra kastet. Pig shad. 49. Alltid en gädda. En gädda. Alla har lika värde. Behandlas med samma respekt allihopa. En på pappret. Alltså, man kan inte vara annat än nöjd på första spotten, andra kastet. Det spelar ingen roll att det var en liten liksom, utan det är bara himla gott. Ja, det blir väl den idag då. Andra kastet och sen inte. Ja, så liksom 2000 kast till. Jag trycker på testen så är det ingenting. Vad fan, har inte laddat batterierna överhuvudtaget? Tydligen inte. Åh, jag hade stött. Men va? Nej, inte någonting där heller. Det är någonting annat för. Jag vet vad det är. Robin och de drog ur våran kontakt igår. Det är ett sabotage, det kan inte vara något annat. Kan ju inte vara något annat än sabotage. Det är den mänskliga faktorn. Antingen så är det ett sabotage. Du, eller så gjorde jag fel igår. Fullt. Nu är det fullt på båda. Jag trycker. Jävlar om det vore så väl. Ja, nu ligger vi med ankare en gång. Ja, vi är fast. Det är härligt att köra lite old school också. Jävlar. Japp, en följare som jag upptäckte för sent. Han lyckas så. Det är orsaken. Så ska det vara. Det är jag som. Jag har tryckt ner den lite för hårt. Vad är det dansken säger? Det är byskt med gädda. Ja, det är byskt med gädda. Och hur det än är så blir det någon centimeter för varje fisk jag krokar. Ja. Fortsätter vi så är vi snart uppe i 80-90 fisk. Hopp. Nej. Titt. Ja.
Åh, en riktig flugfiskelandning där. Åh, bak. Gott! Det går att fånga fisk på olika sätt. $61 skulle jag säga. Var den 51? 61. Wow! Snyggt med lite fisk i båten böjda. Tur att batteristrulet löste sig och inte utvecklades till ett mardrömsscenario så här i starten. Har du inte fått någonting bra i start? Nej. Jag är lite så halvt deprimerande med tanke på att det var ju här vi hade bäst fiske på räkfisket. Och... I alla fall finast. Ja, men vi lämnar ju rätt mycket orört också. Jo, det är sant. Men vi fick ju konkurrens nu också. Ja. En liten fiffig grej här. Vi fiskar ju på 2 meters djup. Sen är det lite, alltså det är klart och fint vatten här, men det är ändå lite så lätt färgat, lite brunaktigt liksom. Så ett litet sänke som man kan sätta fram. Darts har en sån kanonbox alltså. Har från 3 gram upp till 14 gram. Med en riktig sån fastash hake. Alltså av riktigt bra kvalitet som inte bockas eller går i sönder. Jag brukar sätta dem lite här så på undersidan. Sätter dem där så snyggt. Så får du ändå ner betet lite grann så gäddan inte behöver simma för högt upp. Så jag kanske träffar han precis i näbben liksom. Jag skulle bara prova något helt annat tänkte jag. Ja. Testa den här lilla ljus. Ja, det är ju lite gräs. Är det? Ja. Du skulle sätta på något helt annorlunda, som busturk igen. Nej, men i färgmässigt. Ja, alltså färgmässigt. Färgmässigt. Blir gärna bra. Alltså. Allt du tar i blir gärna bra. Ja. Utom mitt val av kolleg. Ja, men de skiter sig. Ja, kraftigt. Vi kan inte klaga på väderförhållandena i alla fall. Det känns ju riktigt gäddigt. Det är kanske lite vind. Men, ja, men det är nog bara här inne. Ja, det är lite... Oh. Ja. Fisk? Yes. Bra Rostan! Ja, det är ju en cykel på... Ja, men skit i det. Vad fan är en fiskjävel ju? Jag hovar dem. Vi får fan vara lite häftiga. Tappa inte den nu. Är den... Alltså General Capital? Nej, jag vet inte. Det var ju... Krigar ju ingenting igår. Nej, det är inget fel på den. Den lossnar ju gammalt. Ja, det är perfekt. Ja, vad kan den vara? 70 centimeter? Ja, kanske. Ska du ha hjälp så den blir riktigt rak? Jag får den till 77. 77? Då fick vi första fisken här för dagen i alla fall. Inte någon jätte på något vis, men varmt välkommen ändå. Tydligen ett bra val. Tredje kastet på den här lilla rackaren så fick vi första fisken. Nice. Ja, det är ju nästan 5 på dig. Är det? Ja, för helvete. Ja, en gång till. Ja, men jag skiter i det. Det får det vara bra. Bra jobbat, rostaren. Ja, nu vet vi i alla fall att tävlingens andra fisk har kommit. För nu stod giganten där och hovar någonting. Det blir lite stressande att se folk. Men som det är i Norrland så det ska ju inte stressas alltså. Det är ju... Det gör inte norrlänningen alls. De bara... Det är lugnt. Ta det lugnt. Det som är riktigt cool här med Jet 5, det är att vi har 12 beten för lite blandade leverandörer som alla 5 båtar fiskar med. Det vill säga, det är bara de här 12 beten vi får fiska, ingenting annat. Och där finns 5 färger per bete som är lite custom-lackade och specialfärger. Det är ju McTail för exempel, nye Gator York som inte har hunnit sig på krokvågen.
Kommer bli fisket ganska snart. Vi har McRobber, Wolf Creek chatterne, vi har Dub Daddy. Riktigt cool bete när man ska in och fiska i grund. Och så finns det sådana sjunkande skallar så man kan fiska en mydd också. Vi har Rapalapeto här som är i någon riktigt nya fina färger. Lazy Jerk, Guppy, ja, Buster Jerk, you name it. Men alla oss 5 båtar har exakt samma beten. Så det finns liksom ingen ursäkt för att de andra har någonting som vi inte har. Det gäller bara med att knäcka koden. Jag ska testa en annan färg. Så har den lite svart kontrast. Så jag sätter på en McRobber. Jag gillar kontrasten på den här svart med så det här orange, gul, röda på byggen. Så jag tror det kan vara hett. Så. I'm and ready. Man ser tydligt när man är här hur folk som fiskar mycket gädda de tänker. Vi har stort sett alla varit på sjön för det är långt upp i Norrland. Och vad händer där? Folk sidder med en rødkart och har prøvefisket en halv dag. Och så ligger 3 mand i samma område. Folk har set de här typerna af vassvikerne. Vi vet, at jætterne nyss har lægt. De står formodentlig i det her område. Så først vi har på en kæmpe sjø, så hamner der nu 3 båter inde på et fodboldsplan. Men det er kul at se, at vi tænker, der er blandt jetfiskere. Okay, her ser det bra ud. Her åker vi. Ligger. Nej, jag vill inte. Det är en fisk. Ge mig en kram. Ja, för fan. Fy fan vad det är skönt. Glad att få dagens första. Fantastiskt. Ja, vad skönt. Och vet du vad det ännu mer fantastiska var? Nej. Hovningen satt. Ja, hovningen satt. Det är tydligt att se att hovmästaren har tränat mycket här i höst. Vårfisket har varit bra. Ja, så fick vi årets första på McRobber. Och heter den Zombie Black Perch, tror jag den heter. Ja, eller kommer. Jävligt cool den där. Jag blev fräck färg faktiskt och riktigt snygg. Fisket lite sakta, det var inte något. Det var ingen storlek på den här grabben, men det spelar ingen roll. Det är första fisken. 73 centimeter. Årets första. Kolla magen på den där, vilken jävla frän mage. Kolla de här leoparderna här, det är ju helt galet vad vackra de är. Det här är ändå en liten fisk, men titta hur snygga de är. Va? Så här ska de se ut. Som din åderbråckmage det där. Det ser ut som Robins ben. Det är gubbvarning. Hej då gubben! Och ihåg vad vi fick 3,73 förra året. Ja. Ingen repris på den, tack. Jag har förträngt. Försökt förtränga. Vi vill inte ha 3,73 igen i år. Sporting skopade upp sin första fisk på 73 cm och placerar sig framför Jiggar.nu. Team Upplev ligger först med sina 2 fiskar, följt av Böjda spön och Giganten. Här står jag och jerkar med ett Daiwa ProRex XR 9,2 fot. Helt underbart spö, inte optimalt till jerkbait-fiske. Och här står jag och twerkar. Nu när vi står så här nära vassen, då tänker jag snaska in fluga i vassen. Snaska in fluga i vassen, det tror jag på. Våra kära vänner på Vision har skickat med oss lite spinnflugor som de tyckte vi skulle testa. Vi står ganska nära vassen här, det går inte att fiska med några andra beten, så jag tänker att jag ska testa och skicka in en fluga i vassen. Det är inte lika stor risk att man fastnar då. Jag har aldrig fiskat med en sån här förut, så att det här ska bli superspännande att se hur det funkar. Ska vi se. Idag är det ganska mörkt ute. Tar den mörkaste flugan vi har, så den skapar tillräckligt mycket silhuett mot himlen för att de ska vilja gå upp och klippa den. Jag ska fiska i det här djuphålet som är ute, den håla som går ner till 8-9 meter.
Och då tänker jag testa med en Wolf Creek Shad med 15 grams huvud. Sen tänker jag addera den lite med ett clip-on weight som det heter, alltså en klipsvikt som man adderar under. Om man adderar bly till en blyskalle under så får det lite mer vikt. Tips och tricks från coach. Så testa det. Bara snurrar dit den. Här sitter den. Så ja, kommer det bli. Fiskar man pelagisk eller djuphål, dra ut linan så här. Sjunker betet inte in mot båten direkt. Sen står man och tittar på linan med sträckt. Så linan sträcker så här, och precis när betet sjunker så kan hugget bli bara som att man ser att det rycker till i linan och då är det mothugg direkt. Eller att den faller inåt, också mothugg. Det är inte alltid säkert man känner det i spöt, så det gäller att vara med där. Står man och väntar till det här kommer till botten. Där har det gått ner. Då vinschar man in det så här och drar och rycker lite. Tror jag väntar där med det här tills vi kommer närmare vassen. Ja, men jag fiskar i djuphålet nu, kan jag inte åka närmare vassen. Jo, det går. Jo, säger du. Jaha, jag tar ett sista kast på det här stället så måste vi flytta på oss. Allt har sett rätt ut här, men vi får inga fiskar och det... Vi har kört med olika beten så att man inte tabbar sig med betesvalet. Båda står och kör med samma eller någonting, men det är något märkligt här. Att vi inte kan få dem. Vi har djup intill vassen där vi har fått fisken som vi fick på rekfisket, men det stämmer inte här. Nu ska vi ner till ett ställe annat ställe som vi fick på rekfisket och kolla om det funkar. Fick en vettig där och sen lite mindre fisk då. Får vi se. Okej, vi har gått ut lite grann nu för att fånga vinden. Precis bakom här är det nästan helt vindstilla. Så jag har gått ut och försökt få vinden med oss och ta kanten in mot viken istället och se om gäddorna kan ha kommit ut lite grann. Så vi får väl se, vi provar något annorlunda. Men vi ligger kvar på samma ställe, bara att vi fiskar lite annorlunda. Det känns som en jävligt skön grynna för dem att stå på egentligen. Lite stenigt. Borde vara här. Borde de. Jag ska kolla insidan. Mm. Stenen? Ja. Det är en jävla hjärtsnurr man fick. Ja, nej! Jag sa att jag inte skulle missa. Berg, zombie eller? Ja. Åh! Kom igen och skit i det. Ja, rakt över huvudet. Rakt över huvudet. Ja, där smashar den rakt över huvudet. Storlek på den, ja. Vet man ju inte. Tar den på huvudet och den kom från sidan. Även en snipa kan ju kännas väldigt stor. Fan, nu friskar du på, du. Ja. Duktigt. Nu är ju frågan hur det ser ut där, om det fortfarande är så mycket lä. Ja, det är ganska mycket lä där, men vi skulle kunna gå in lite grann. Men vi har haft kontakt där ute så de måste vara på stöten här. Ja, och då är ju frågan var man vill vara då. Ja. Ja. Lite ryckig är den. Jag skiter duktigt i att den är ryckig alltså. Kommer här. Nej, den var inte så ryckig. Bra. Jag fick andra chans. Inte kanske på den gäddan, men jag fick en chans till. Och sotten. Och vad var det som levererade en zombie perch? Var det alltså? Så. Sådär, ja. Oh, den är tävlingig. Tävlingig. Jag sissar på 77. Jag säger 78 så ska du ju... Okej. Hoppas du har rätt, jag har fel.
Det är inte de här vi är ute efter. Jag säger 88. Där har vi 80. Ja, även på fin täckning. Nej, fy fan. Så, nu går den här tillbaks. Skicka den. Skönt att få den första. Boom! Boom! 1565 cast. Boom! Boom! Emil, give me some löven. Okej då. Bra, nu är det din tur. Ska jag försöka hjälpa till lite grann i botten, kan jag tycka. Nästa gång, skopa av den. Äntligen dagens första fisk för jiggar. Bra jobbat! Vi tar och kikar på hur det går för Värmland. Kul att köra lite old school. Får man ju träna hela kroppen. Ja. Bra. Fan, de är inte buskablyga. Nej. Jag gör en giganten med. Den här var naggande, liten och god. 47. Pappret är fullt. Det är inga värstingmonster eller någonting, men det känns väldigt skönt att ha i alla fall fyllt kvoten eftersom det är 3 fiskar. Vi fiskar en stund till här och sen, för det finns större fisk, det har vi ju sett redan. Det gör absolut. Så, några kast till här. Ja, och vi gick upp i betestorlek och se ifall de kunde sålla ut de där små, men hittills inget resultat, men de finns här. Gick upp i betesstorlek och fick dagens hittills minsta. Ja, just det. Det var svar på tal. Perfekt liksom. Där ser man vilken otrolig kant vi ligger på. Båten går in och ut 4 meter. Från 1 till 6 meter. Där ser man autocharten vita djupkurvorna. Svårt att se den här synzoomen. Det är precis den här ställen vi letar efter. Ja. Ska vi köra bort till udden då, Röstan? Ja, vi prövar där. Tar du upp elmotorn? Japp. Så drar vi. Det är bara en jättekort förflyttning. Tänkte väl lika bra när vi ändå fiskat av den här västkanten här. Det blir ju liksom, här är ett sund. Där fisken liksom passerar antagligen väldigt mycket betesfisk och så kanske gäddan då ligger och lurar lite av de här västkanterna. Så har vi ju exakt samma på andra sidan, men både Sporting och Upplev har ju legat där borta, men de har ju fiskat alls där. Upplev har stuckit dit där och Sporting fiskar har varit kölvatten, och det vet ni själv. När man har rostar i båten, det är inte lönt. Då har han tagit allt. En död. Ja. Skojar du? Batteriet. Ja, men den kanske är lite så glappet där. Men har vi spänt den? Jag spände den som fan, tycker jag. Jag har inte kommit ut någonting här. Giganten har också lite elektronikstrul, men ibland kanske lösningen är lättare än vad man tror. Ja, det var ju skumt. Kumman, det var en låg i växt. Jävla planta. Jag tänkte först att inte säga någonting, men jag fick krypa till kors. Fick du det? Kolla vad jag har fångat här. Det är ingen tvekan om att det här är Jakobs nylonstrumpor. Kolla. Det är klart som fan. Det är klart när han är ute och dansar moderna, när han tappar sina strumpor. Kolla vad fina de är. Hasslenät där ute. Den är fan. Nej, det här är Jakobs nylonstrumpor. Ja. Det är klart det är så. Vi får ta med dem och få ge dem till honom ikväll. Då blir han säkert glad. Jävla snygg. Ja, när jag provade här lite innan Stefan hade kommit upp med flyg så hann jag ju komma ut 2 timmar. Jag hade bara ett litet mål och det var att testa att fiska så sjukt grunt jag bara kunde. Och då small det en 80 fiskar inne direkt. Så jag drog härifrån. Nu provar vi det igen. Jag tror inte det står en stor fisk här alls, men vi får se om det kommer något. Fisk! Jag sa ju det.
Det stod en liten slips här i alla fall. Det kommer en större klippen bakifrån här. Det är typ som din, va? Ja, luften. Den var inte gråten. Tog på samma färg. Den psykedeliska disco-karamellen. Ja, det här får vi verkligen hoppas var den minsta för tävlingen. Men den går tillbaka. Lika glad som den var när den kom upp. Förra året jetfemma fick vi bara en fisk på hela dagen på dag 1. Nu har vi redan fått 2 och haft följer, så det är ganska bra att få lite fisk. Sen kan man... Så till produktion 5 någonting så kanske vi... Det kanske vi startar med en lite större då. Nu är Sporting bara en fisk från fullt papper. Fisket verkar vara tufft, men ni är på god väg. Måste man ha kläder på sig när man fiskar? För jag skulle hellre vilja ha naken. Jonas? Vad skulle du borsta tänderna? Ja, jag måste det. Jag fann inte det. Jag mår dåligt om jag inte kan borsta tänderna. Mitt uppe i världens fisketävling. Allt står på spel och Håkan sätter sig och borstar tänderna. Det är jätteviktigt. Nej, det är inte jag ger inte viktigt. någon mina tänder. När man är sådär gammal kanske. Ja, vi kollar det och ser om vi kan hitta lite betesfisk lite djupare också. Som inte missar. Det går fort så här när gäddorna har lekt. Med att de släpper lekområdet sen går ut. Ja, i en sån här sjö är de ju naturligt skulle jag säga med mesta delen av året mellan typ 10 till 15 meters djup. Och efter sik och sånt som finns i den här sjön. Så vi finns ju i brytpunkten här och då gäller det att även kolla det djupa lite så man inte missar det. Kan det vara tomt ena dagen så nästa dag så kan det vimla av stora gäddor där då. Men då måste man hitta betesfisken och just här har vi inte sett några större ansamlingar av dem så då blir det lite knepigt. Så, men vi jobbar på. Hittar man bara betesfisken så hittar man oftast gädda. Ja, man brukar hitta dig där också. Man brukar stå där bland betesfisken och glufsa. De är skithungriga efter leken. De vill bara fylla magen av alla delikatesser från sjön. Jag har riggat upp en McRubber för pelagiskt fiske. När vi fiskar pelagiskt, eller när jag fiskar pelagiskt, så sätter jag alltid en liten extra träkrok uppe på huvudet. För de hugger alltid mot huvudet. Bara för att säkra fångsten så att säga. Det här är en McRubber Zombie Perch. 21 cm lång. Gäddorna älskar dem. I alla fall hemma. Jag vet inte hur Norrlandsgäddorna är, men de borde gilla McRubber här också, va? Ja, de gillar det. De tycker det är jättehärligt. De äter nog det mesta här uppe tror jag. Ska jag säga vad jag tror? Så tror jag att vi ligger sist. Faktiskt. Jag tror att det finns de som har fyllt pappret. Jag tror att under de här förutsättningarna så har det säkerligen kommit upp någon eller några bättre fiskar. Så att jag tror att vi ligger i botten just nu. Så det gäller att steppa upp. Nu får vi reda på om en timme i och för sig hur vi ligger till. Men vi leder ju inte, så kan man ju säga. Nu tar vi den. Det där är inte en låt. Nu tar vi den. I beg the difference. Sjunger man ens en låt? Nu tar vi den. Nu tar vi den. Om man ska sjunga den hela vägen tills jag får den. Och hur många att du tar vi den det blir då? Då kan du lika gärna sjunga skål, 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 Nej, skål, nu skål, tar skål, vi skål, den. skål. Det är också en låt. Nu Sjunger tar man det vi så är det en den. låt. Selektivt lyssnande. Nu tar vi den ut. Okej, du kan vara fruktansvärt jobbig ibland, vet du det? I try my best. Nu tar vi den. Vet du vad som kan vara hett också? Nu tar vi den. Udden. Vilken udde? Här lite längre norrut. Ja, den kan också vara jävligt het. En liten blyad skalle liksom. Precis i droppet där. Där blev det så här tvärdjupt, ja. Där kommer det vara windy alltså. Ja, det kommer vara stökigt. Ja, men där får vi ankra och kasta. Ankra, kasta, annars går det inte. Ja.
Ja, vi åker upp och kör en liten djupvass här istället. Det är en timme kvar till rapportering. Vi vill gärna kunna lämna in ett papper som ser okej ut. Få lite mojo också. Så vi åker ut, tar en lite djupvass, lite kort snutt och hoppas på det bästa. Fisket är trögt i båtarna just nu, förutom hos Böjda Spön som verkar ha i alla fall för tillfället lite mer aktivitet i båten. Jag känner mig som en väldigt duktig kastare med vind. Ja, precis. Man slår världsrekord varje gång. Jag tar inte i någonting och kastar hur långt som helst. De här rullar är grymma också. Ja. Vi har varit och kört med Abu. På den här spöet så sitter den nya Revo-bisten. Likadant på mitt. Och till det har jag ett Hornet Stinger Plus 8,6 upp till 140 gram. Och ja, jag har kastat riktigt tunga beten med. Så det bär upp mer om man vill. Men ett jätteskönt allroundspö med riktigt bra ryggrad i. Och utrustningen är ju väldigt lätt. Om man har lite klena armar som jag har så klarar man att fiska en hel dag ändå liksom. Ja, eller om man är så gammal som jag är så orkar man också det. Precis. Jag får tänka på de gamla och svaga. Såg du masken på Björn i morse? Det var racingmask där. Jag brukar prata på cykeltröjor och snabba glasögon. Stockholm style. Här är en stöt där precis. Okej. Kom då åt batteriet. Precis rakt in så ser du att det går. Nej, det gör du inte. Nej, du har inga glasögon på dig. Nej, men jag ser gräs där. Ja. Och jag ser gäddan. Jag ser gäddan där. Optimist. Jag blir så till mig när jag får fisk. Får jag höra? Eller var det över 60? Nej, men jag höjer det. Fortsätter med taktiken med större beten, men jädrar blir inte så mycket jättestörre. Men jag tror vi höjer oss till 60 men vi höjer oss 13 centimeter nu. 13 centimeter. Så vi tar våra små kliv. Böjda Spön leder med fullt papper på 3 fiskar följt av Upplev och Sporting med sina hittills 2 fiskar. På 4:e placering hittar vi Jiggar och slutligen Giganten som lägger i en högre växel i hopp om att lura de norrländska gäddorna. Då har vi precis kommit fram till en ny plats här, en liten ö där vinden ligger på lite härligt. Det här är inte jättemycket strukturer i sjön så det är inte supermycket att fiska på. Så att man får liksom, ja, man får välja de få ställena som finns om man vill fiska lite grundare. Jag tror det är svårt, är det så fisken har flyttat ut på djupen så blir det ju väldigt svårt att nå dem liksom. Så att man får fiska på det som finns och hoppas på det bästa känns det som. Man börjar friska i lite vind. Fryser inte du? Jo. Rakt och ärligt svar. Jo. Ja, tärnan har fått spawn på betet. Så. Ja. Hur går det för de andra lagen? De måste ha lika säkert som vi har. Jag tror inte det är någon som har raketstartat precis. Tror jag inte. Nej, det tror faktiskt inte jag heller. Men jag tror alla har fått fisk. Ja, det tror jag. Vi ligger nog inte jättebra till. Ja, det är säkert någon som har fått ett par, 3 stycken. Ja, fyllat pappret i alla fall. Sen tror jag tvivlar på att det har kommit upp någon stor än. Det är rätt mycket kyligare idag än gårdagen. Och
Det är så lika mycket vind, men de som var här och reka igår, de har ju... Det är ju ändra om planen totalt, precis som vi har ju. För att famla lite blindo. Ja. Just för att vindriktningen är helt annorlunda. Ja. Det hade varit jävligt nice. Jävligt nice nu. Med ett klassiskt snaskarhugg. Fast här blir det inte så snaskigt här när det blir så grunt. Alltså det blir lite snabbare hugg. Ja, men det känns ändå som vi har väl inte bommat någon fisk. Ja, ingen alls. Jag fick en sten i alla fall. Vad heter det? Nej, vi har inte bommat. Jag känns som tar de det så bankar de på. Men visst, den fisken du fick, den satt lite löst i näbben ju. Ja, men det var ju ett ordentligt hugg. Ja. Ja, vi har kört en bit. Och han har en fin udde här, hvor vi ligger på 6-7 meters och kastar upp lite grundare. Det är en rätt fin passage här, hvor der patruljerar mycket fisk, hoppas vi. Där är lite betesfisk på utsidan också. Som kanske. I alla fall kikar lägger upp på spetsen där, så ligger böjdespön där, tror jag. Nej, det är fan inte Iga. Jo, längst bort är nog Iga. Ja, det där böjde. Nej! Nej! Han kom ner under. Han hoppade efter. Ja. Men det var ju i alla fall en 80-fisk, va? Ja, jag vet. Jag kom där utifrån, han kom ner under. Han ville fan ha den där. Han ville ha den när där. man hoppar efter maten, då är det är ungefär som du i korvkiosken. Det är så där. Den där såg jag. Han kom ner under båten. Nin. Surt Sporting, den fisken hade ni verkligen behövt nu. Men det är bara på det igen. Team Upplev har nått en ny plats. Hur går tankarna? Nej, inte en båt var det här. Vilken tur. Antingen så är det någon som har varit här och vittjat de här långa vassarna, eller så har de inte varit eller där. så har de inte varit här. Kanske inte vill åka så långt. Ja, de kanske har skitbra fiske där de är. Det har inte vi haft. Då får vi hålla till godo här. Järks och gummibeten fick vi på här igår. Ja, vi fick på mörka färg. Det är lite mörkare i vattnet här. Det är som en älv som mynnar ut här. Ingen älv, men ändå. Därför blir vattnet lite grumligare. Igår var vi här och tittade. Då fick vi några fiskar och sen lät vi området vara. Men då blåste det rakt in här. Och så kommer strömmen från älven ut och så möts det med en massa pollen och så blandas det och så blir det bara en härlig jox med humusfärgat vatten. Och gäddsnask. Igår hade vi massor här. Det var så omöjligt att kunna nästan se på side-imagen vad som var vad, för det var så grisigt. Och det såg ut som det var typ 1 miljard sandkorn i vattnet. Så det är klart att det kan ju påverka fisket. Men vi fick ju ändå fisk här. Trots det. Idag är det ju helt klart borta det där då. Så får vi se om det blir bättre. Däremot så har vi ingen pålandsvind här, utan vi har frånlandsvind. Så det är ju lite sådär. Men nej, jag tror inte de bryr sig så mycket här. Jag tror... Oj! Där du! Nej, det var ju vassan där inne. Det kan ju bero på just det där att det var så grumligt och att de högg igår. Kanske är svårare att få dem till hugg i klarvattnet, det vet vi inte. Hoppas platsen levererar Upplev. Team Jiggar har också nått sin nya plats, men det blåser fläsk där ute. När vi kommer fram. Det blåser fläsk här ute. Så att det går inte att drifta, vi måste ankra. Jättedjupt utanför ligger, eller jättedjupt, det är 8-9 meter. Precis, så går det upp en jätteskarp kant här, så blir det en jättestor platå här. Så att vi ska börja på platån och så ska vi gå efter kanten. Försöka fiska av den här kanten på platån. Hoppas på att de är här och är hungriga. Fan vad det blåser, hörru. Det är svårt att hålla kontakt med grejerna. Det är jättesvårt. Vi får se om vi kan fiska effektivt här på ett bra sätt. Eller om vi måste ge upp på det här stället.
Vad är det man säger? Den som gapar efter för mycket. Vi vill ju ha vind, eller hur? Vi vill inte ha stormbyar. Det är i och för sig också vind det. Det var jävligt mycket av det. Bättre vind än vindstilla. Det är bara att det är jäkligt svårt att fiska om man inte får kontakt med grejerna. Så att vi måste åka till ett bättre plats där vi kan kontrollera ett fiske. Let's go! Offrar du inte hand om jag gör ett bra motorkarl? Ja. Jag offrar inte ett öga. Jag tror jag har briller på det. Det här tror jag är en uppgradering. Alltså okej. Jag såg så lätt ut förut. Ja det är. Åh fan. Äntligen en jävla korv! Yes! Åh vad gött! Gött! De fanns här. Vilket karatehugg! Är det uppgradering också eller? Ja, ifrån 60 måste det vara. Ja, man är lång och smal. Lång och smal är bra. Ja. Pulsen är så hög och adrenalinet bara flödar. Det här känns så bra! Han blir inte mer än 85. Ja, men det är 85 istället för 60. Kanon. 68. Lazy Jörken här. Fan, jag kan ju fiska den på... Ja, jag fiskar den här inne på stubbvassen. Ja, visst. Massa spänning efter så att han... Ja. Går ju inte ner. Abborren. Tror du eller? Abborren kom efter och tog högt på svansen. De andra lagen, de har bra fiske också, men jag hoppas att vårat fiske är ett snäpp bättre. Det är väl alltid så man hoppas när man är på tävling. För oss gäller det bara att uppgradera hela tiden nu så att... Ja. Teamböjda spön är stekheta. Riktigt bra fiskat denna tuffa dag. Giganten har flyttat på sig igen. Vad är er plan? Ja, nu börjar klockan närma sig 11 och vi har stannat på ett ställe som Rickard fick någon fisk på räket här, så vi hoppas vi ska kunna knipa någon här nu. Det har inte gått så bra hittills. En fisk i båten bara. Så att vi får steppa upp några växlar här och om det här ska gå vägen tror jag. Tja, rosta den här. Den ska du göra i samma. Vad heter det? Jag tycker att du ska börja snacka så lite. Rosta. Var nu inte blyg för kameran. Säg något. Ja. Hallå! Ja. Det är jag som är rostaren. Testa en Buster som vi hade lite kontakter på igår. Jäkligt läcker färg faktiskt. Detta här blir inget roligt program alltså. Om vi inte fångar några fiskar. Och vår det är ju till och med som man börjar bli lite stressad. Det är inte kul. En fisk. Visst det har ju inte gått jättemånga timmar, men det känns som det inte spelar någon jätteroll alltså. Det är... nej, vi måste börja leverera. Så jag tror vi får tänka om lite grann. Vi har fiskat rätt så grunt i de här turerna i alla fall. Ja, vi får nog köra ut härifrån nu. Absolut. Det blir svingrunt. Ja, i skadat runt alltså. Ja, det får nog... Sportfiskarna är en organisation som verkligen jobbar hårt för att fisket ska vara så bra som möjligt, vilket såklart börjar med fiskevård som gör skillnad. Björn, varför ska man vara medlem i Sportfiskarna? Varför? Man är idiot om man inte är det, om man är fiskare. Det är dagens sanning. Jag menar, det de gör för oss sportfiskare, de jobbar i det dolda hela tiden för att vi ska få ett bättre fiske. Och bättre regelverk och allting, så att inte vara med
Det är olagligt. Okay. Det är inte okej. Så att för er som inte är med och som fiskar, in och signa upp er så att ni också kan vara med och bidra till ett bättre fiske och hållbart fiske. Framförallt för dig själv och dina barn och kommande generationer. Det är gäddfabriker och det är fiske för ungdomar och de gör så fruktansvärt mycket för att fisket ska bibehållas på en bra nivå. Så att vill ni veta mer, är bara in på deras hemsida och läsa efter att ni har blivit medlemmar. Kör nu, in nu på en gång. Pausa, in på Sportfiskarna, bli medlem. Sen kan ni fortsätta kolla när vi drar 2 meters fiskar. Nya Westin Bultis vill jag minnas att den heter eller kommer heta. Skårad på magen, skårad på ryggen, perfekt för att offset-rigga. Säga att den är 17-18 cm. Ser riktigt het ut. Så den ska vi prova. Och hälsa på i vassen. Ja, lugn. Hett. Björn, det här är hett. Nu börjar det bli dags att hugga nu. Känner du det? Det går bra nu. Nu går det bra. Precis nu. Ja. Ja. Second cast boom. Hör du vad med nu? Den känns lite ryck. Det är en fisk. Den har gått fast i någonting. Aj. Ja. Det där är alltid risken när man fiskar med offset-krok och det, och framförallt då så nära vassen. Det där var bittert. Kommer han bakom? Är det? Vågen bakom. Ja, nu ser jag veta. Han kommer som en jävla plog bakom. Där. Uppgradering? Ja, kanske. Jag tar den så här. Okej. Han ser hål. Nej, jag tar den så här. Nej, det gjorde jag inte. Nej, det gjorde du inte. Vad självsvåldig man blir. Det roligaste var att han kom som en plog bakom hela betet. Men det var ingen uppgradering. Tack så mycket. Jag har bestämt mig. Du såg det? Ja. Nej, nu är 68 minst. Han har varit med och lekt. Satan. Böjda är glödheta idag. De andra teamen får tufft att komma ikapp er, men har äntligen fisket vaknat till liv för Team Giganten nu. Start! Den ska jag fan med over snabbt som fan. Den är bättre, eller? Nej. Ta den på... Jag tar den här. Fan, vad är min jävla... Ja, den är inte så jävla fin, men skitsamma. Nej, men... Ge mig en snabb. Nej! Kan man inte köra upp? Nej. Fan! Jag går då. Ja. Det är stolpe ut idag alltså. Absolut. Jag kunde inte hålla ner spöet heller, för jag var tvungen att flytta över den liksom på den tiden. Ja. Never mind. Ja, men det är bara förargligt. Men du vet, vi hade ändå haft ett fullt papper om vi inte hade klödat. Va? Ja, skit. Men klödat, det var eller vad fan som... Ja, fan, det är sånt som händer. Det är inte slut än. Hade det varit lite närmare så hade du klämt den där, för han låg liksom kvar i vattnet. Yeah. Men de är liksom inte alls i stöt. Det är liksom ingen go i dem alls. De är som halvt paralyserade, känns det som. De kämpar ingenting. Nej.
är lugnt och ingen hetsar upp. Nej, det är lugnt. Men det är inte samma fisk. Du bara tar fram hoven så blir det bra det här. Och hovar den där grabben. Men han ville ha den. Och du har tagit en gris? Nej, ingen gris. Minigris. Men det är en större fisk i alla fall. Det är 6-7 kilo i alla fall. Alltså nu får du fan en riktig kram med en gäng gubbjävel. Det här var inte den som hoppade. Nej, det kan så här ska vi nog ligga ankrad en liten stund till. Ja, det är klart vi ska. Det finns ingen gång till att flytta här. Fan, du är som ett jävla strykjärn nu alltså. Det ångar om det, ta med fan. Vi hade ju precis en helt sjukt, en gädda som kommer underifrån båten från typ 6 meter. Och bara flyger efter Stefans bete. Jag hade precis tänkt att vi skulle lägga en liten drift och gå längs med här. Men ja, när den hoppade så struntade vi där givetvis. Sen tog det 3-4 kast så kommer den där. Han är 90... Han är 92. 92? Ja. 92 centimeter. Nu har vi i alla fall fått... Nu har vi fått 3. Ja, det är klart. Ja, då har vi ju liksom... Men det är i alla fall en bra start. Se her, de är pigge och arg och grinig, så jag sidder och försöker trassla ut mitt stängertackel. Det är väldigt bra de här nya stängertacklarna för Dart. Det är sådana med tre leken emellan. Så det är otroligt när man krokar fisken. Det spelar ingen roll hur mycket han bänder och vrider sig. De kommer liksom inte loss. Ett tillfälle här var gösen, nya gösfärgen som är på Wolfkvickshjärt. Det är kul. Anders han kan han. Ska se om jag kan trassla ut skiten. Det var värre med det. Och här var ju en... Det var ganska skönt faktiskt att få till en lite bättre. Det var så skönt så att fy fan vad skönt det var. Så jävla skönt var det. Du, nu får du tvätta munnen med grommasåpa. Ja, nej, men det var bra. Det var skönt. Först en fisk där kom upp av vattnet. Det var mindre dock. Och så kommer den här nästan boatside. Nu har vi liksom fått 3 fisk. Så nu kan man liksom, nu är det liksom försöka satsa på att öka. Nu behöver vi inte skäms för att vi står med ingenting. Nu har vi fått 3 fiskar. Det här var faktiskt största fisken vi har fått i ett 5. Det var i ett 5 PB på 92. Men jag tror vi kommer slå det flera gånger faktiskt. Det känns som att det är läge. Det är bra vind och bra förhållanden. Och det verkar som gäddarna jagar stenhårt. Det gäller bara om att hitta dem. Jag tror inte man ska ligga för lång tid på samma ställe. Nej. Jag tror man ska ut och hitta platser och flytta runt hela tiden. Där står några stycken och de kommer ganska snabbt. Och sen dör det direkt. Sen är det bara vidare till nästa spot. Men nu är vi seriöst med i matchen, så det känns bra. Hast du eine Achterspiegel? Nein, ich habe keine Achterspiegel. Morsan gädda, kom nu jag. Gäddmor. Oj, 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 oj. Vilken jävla abborre. Alltså var det en stor abborre? Den var jättestor. Ja. Vilken jäkla abborre alltså. Ja, men vi ska fiska gädda nu. Helt sjukt stor abborre var efter. Jag har aldrig sett en så stor abborre. Den var skitstor abborren. Men vet du, nu tar det i alltså. Nej, kastade du där? Måste du kasta över min lina jämt? Är det en fisk? Ja, fast en liten. Ankra då, så vi inte driver på det. Jag vevar som en jävla tok för jag satt i skiten. Ja, du ser. Så jävla sjukt. Fan är fisk? Vänta, ta han. Ja, men jag kan inte, han är ju fan i motorn. Oj. Ja, men han sitter ju knappt. Han är bra, han är ju bäst idag. Men ta fisken. Ja, härligt. Det är i alla fall en hyfsad fisk. Ja. Jag släppte en sten från mina axlar för vi fyllde våra papper nu med den här fisken. Men vi måste, den här tror jag kan vara, jag tror jag har fått kanske bortåt 80 centimeter. Men vi får se. Det är i alla fall en bättre gädda.
Snyggt upplev, till slut händer det och pappret är fullt och redo för uppgraderingar. Ett team som verkligen haft det tufft är Jiggar, men har fisket vänt även för dem? Har det varit skönt? En till eller? Ja. Vad menar du? Jag är med. Jag pressar in den som fan. Jag är med. Du, den där är bra. Upp. Boom! Såja! Tredje kastet är till. Jag vet. Det är jävla bra. Jo! Bultis! Smack! 3 kast, 2 hugg. Ja. Nej! Skämtar du med mig? Precis i... Ja, men de står där inne alltså. Har de gått in och ställt sig vid vassen då? Du, skapliga lekskador på den här donnan. Hörru, har de gått och ställt in sig precis vid vasskanten nu? Ja. Eller? Så. Okay. Ja, där. 80-plussare. Där, 85! En 85, lekskador. Så. Nu får den gå, jag har inte tid för mer. Hej då! Ta hoven, jag ska ta en till. Åh, shit. Det är det vi ska göra. Ja, vi får se här om vi ska gå in och verkligen läggas och just nu ska vi dra definitivt ut dem i göra vassen. Det. Tallonisera oss. Vad skulle vi göra, sa du? Tallonisera. Tallonisera, okej, bra, tack. Då vet jag precis vad det heter. Var den bra eller? Jag vet vad är det fel på ankra? Jag vet att Filip hatar den. Tallonisera. Jag har hört många dumma saker från dig, men det här kanske tog priset. Jag ser aldrig några dumma saker. Det hjälpte. Nu jävlar Martin. Han kommer här. Nej, ja! Yes! Det har varit lite skak i benen. Gott Martin! Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det var så himla skönt. Först missade mothuggen. Jag är ganska säker på att det var samma fiske som följde efter. Jag tror det. Oj, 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 oj. Ja, där är 88. 88. Vilket muskelpaket. Yes! Gott. Den har rygg. Jädrar vad bred han är. Det var så skönt, dagens största. Den konditionen som den här var imponerande. Ja, bred ryggtavla som en riktig björn. Du hade det riggat så eller? Ja, precis. Inte på riktigt va? Nekorygg. Nekorygg, ja. Vi har ju stubbar som går till ett par decimeter under ytan. Vi har bara viktade och satt krok, men vad har du? förutom den här. Och det gör att man kan hålla som upp. Som vår kära kollega Håkan fixar åt oss. Ja. Nej, men som gör att man kan fiska långsamt och få en svävande jigg som håller sig ovanför vassen hela tiden. Och vi har fått på olika färger idag, det är inget snack om, men den här sticker ut. Idag, idag. I alla dess former. Just det här är en McRubber. Klockren. Halvtimme kvar till lunch. Stänger av. Vi fortsätter. Får fisk, har fiskkontakt, men de blir mindre och mindre ju längre ner vi driver. Så vi gör ett omtag. Du tar den vid ja, vi tar en annan vik. Men likadant får vi lite lä också.
När vi har kommit till ett nytt ställe här som vi faktiskt fiskade av på igår när vi testfiskade och fick 2 gäddor utan egentligen göra någon större ansträngning på just här. Rätt så djupt, precis utanför, en 6-7 meter. Här vi ligger är väl ungefär 3,5 meter. Men de gäddorna vi fick igår, de högg nästan ända inne vid land. Vi har haft lite stolpe ut får jag nu säga. Jag har tappat en fisk och Johan har tappat en fisk och båda 2 vid hoven. Känns faktiskt lite bittert för vi har haft en rätt tuff förmiddag här. Tappat liksom de 2 fiskarna och då tappar man lite modet också. Och just när man inte har så mycket kontakter och ens plan lite gick i stupet med den här lilla renan där, det är sundet. Inte leverera vad vi trodde att den skulle leverera. Men vi har ju fler spots. Vi ska absolut inte ge upp. Utan vi kommer till nöta av den här lilla stenkanten här och hoppas att den riktigt grisgädda står där. Eller vad säger du, Rostan? Yes! Vad är plan D? Den har vi inte. Har vi inte den än? Ja, knallade bra Rostan! Är du med? Yep. Jag tror inte ankar tar tätt. Bara så... Det är stökigt som fan. Äntligen skit farmer. Ja, så jävla gott. Ja, en fisk i alla fall. Absolut ingen jätte, men varmt välkommen. Så det var skönt. Efter 2 missade hovningar så lyckades vi denna gång. Då släpper vi tillbaka den här nu. Så jävla gott, Rostaren! Va? Fan, äntligen en fiskjävel i den där båten. Nu får du en 5 på riktigt alltså. Jag kommer inte, jag gör inte. Så. Det är helt enkelt björkar man ska stå och mala. Alltså. Vad sa du? Du fick den på en björkbit igen. Ja. Ja. Jag har en halvtimme kvar så det är bara en fisk till. Sen är i alla fall pappret fyllt så vi hoppas vi kan mäkta med det här. Så man är i alla fall halvhyfsat med på banan. Vi ska ta en... Som jag och Jocke brukar... En klassisk ekorrgädda, vet du det? En ekorrgädda? Det gäller då alltså att du ska ha ett bete som är så likt en tallkotte som möjligt. Brun. Och försöka lobba in betena under granar. För där står ekorrgäddorna som... De är liksom präglade på nerfallna ekorrar. Aha. Så de ska vara ett bete helst hårigt. En typ Mjoras Mouse skulle funka skitbra som sånt. En ekorrgädda. En klassisk ekorrgädda. Jag känner till ekorrflugan. Men ekorrgäddan har jag fan aldrig hört talas om. Men det är väldigt speciellt fisk. Det gäller att lobba in under granar. Okej. För nedfallna ekorrar. Det är sådana in som det finns av i Värmland alltså. I Värmland finns det väldigt mycket ekorrgäddor. Ja, nu har vi lagt till en stund, någon timme på den här, i det här området här, hvor jag fick 92 eller 3 eller vad det var den var. Vi söker oss vidare. Der var ingen hemme mere. Det var den enstake og så den lille som jumperen som sprang ud af vattnet. Så nu åker vi næste. Ut og lete. Der findes ikke andet at gøre der. Vi flytter os lidt, det begynder at blåse på lidt mere vind. Her ligger en ret stor grynne, som går helt op ad ytten. En masse af stenskrabbel og til det med en liten ø i midten med et lige fint lille træ på. Robin fik en 103 her i går, førgårs på testfisket. Så vi giver det her en liten chance et tag, og så åker vi videre. Men her kan det være nogle ting hjemme. Vinden ligger på ret bra nu, så det er bra.
Teamen har haft en riktigt tung förmiddag med hårda vindar och griniga gäddor emot sig. Nu är det inte många minuter kvar till första rapporteringen i gäddfemman 2019, men än kan allting hända. Nej du, jag har betat av det här. Vad kastar du med? Jag kastar med ett litet downsize-bete. Bulltease. Man vill inte ha lite downsize-bete. Nej, men jag vill få fisk på det. Ja. Jag vill få förtroende för beten. Man måste... Vad fan händer? Jag högg igen. Igen? Fan också! Vilket jävla påskjutshugg. Det är ju gäddor där inne. Men jag är inte... De vill inte ha det där lilla skiten. De ska ha det stora. Nu vevar ju sådär fort igen. Jag kommer för långt. De bara slackar in 10 centimeter längre. Du är het nu! Nej. En abborre. En abborre? Är det det? Nej. Jo. Nej. Vad skulle han på den här göra? Han skulle äta den. Är du dum i huvudet, lilla gäddan? Du hade ju dött. Allt hugger på Wolf Creek Shad idag. Jag kände en sniken liten dragning. Ja, du får faktiskt simma hem nu. Den luktar gott. Värst. Som en bebis. Nej, jo. Prata med. Säg något. Nu tror jag inte att vi är sist längre. Det tror jag fortfarande att det vi är. Det tror inte jag. Jo, jag tror att vi... Jag tror att Stockis har dragit en 104. Och sen har dansken dragit en 82. Och därigenom så leder de över oss. Nej, jag tror inte det. Jag tror att vi har nu, tack vare min enorma gädda, lagt något lag efter oss. Som sagt var, jag tror fan alla har fyllt pappret. Jag säger det, jag tror alla har gjort det. Utom vi. Ja, det är i princip sista kastet nu innan lunchrapportering. Så, sist vi ligger på stan. Ja, det bör vi ju göra. Ja. Vi får försöka steppa upp. Det kan ju hända mycket under eftermiddagen också. Ja. Ja, nu är det ju snart lunchrapport. Vi står och spekulerar här vad vi tror och jag tror nog faktiskt att vi ligger sist. Ja, det tror inte jag. Nej, jag du är optimistisk. Det gillar jag. Jag tror vi ligger i mitten faktiskt. Eller vi ligger 3. Jag tror vi ligger 3. Jag tror vi ligger i mitten. Det är 2 lag som har fiskat sämre än oss. Jiggar, de har nog tagit 3 meters fiskar skulle jag tro. Ja, kanske, fast det var ett segt idag. Det har nog kommit att vara metersfiskar, men jag tror flera har trögt fiske. Det tror jag faktiskt. Ja. Det är inte så lätt. Så vi får bara gnugga på här. Nu har vi i alla fall en 85 att bygga vidare på. Ja, det. Så två stabila gäddor med. Då tror jag vi är med i matchen idag. Jag tror det med. Jag tror vi har, jag vet inte, 5, 6, 7 kilometer till närmste konkurrent. Så vi har ingenting att gå på. Nej. Vi var den enda av sjön som ingen annan var det. Konstigt nog tycker jag. Ja, det ser ju bra ut där, men... Vi har ju fått en 88, en 85 och en 70 plus. Ja, mycket fisk har vi fått. Så det är väl dags att kolla resultatet. Ja. Ska vi se. Så här ser resultatet ut för första halvan av dagen. Team Böjda Spön håller ett stadigt grepp om första placeringen med sina hittills 243 cm, följt av Sporting på 223 som har upplev hack i häl med sina 219 cm, medan Jiggar och Giganten saknar varsin fisk på pappret i detta skedet och skulle kunna skrälla under andra halvan av dagen. Där man tittar.
Ja, men skojar du med mig? Nej, jag var tvungen att dubbelkolla här nu, men det var i ordning. De var i ordning? De är i ordning. Yes! Det var fan. Vi har... Då har du störst fisk också. Vi har faktiskt fått den största fisken, ja. Det är faktiskt, det trodde jag inte. Nej, det tror jag aldrig. Böjda spön leder. Jaha. De har 243 centimeter. Bra. Sporting ligger tvåa. Vad har de för... Toppfisk 88. 88, 85, 70. Så ligger vi trea. Otroligt. På 219. Ja. Jaha, då var det som jag sa, att det här var jävligt trög tillställning då. Ja, det måste det vara. Ja. Och jiggar som jag trodde alltså de skulle ha klämt upp 3 meter fiskar, de har 165 centimeter två fisk. Ja. Har de någon stor då? Nej, 80-85. Jag sa ju att vi ska kliva förbi någon med sista fisken. Giganten är klappsist. Giganten är klappsist. Han är mycket mindre snaskarhugg än vad du tror. Ja. Men böjda i topp. Så är det. Satana. 165 och giganten ligger sist. Yeah. Titta. 156 centimeter. Så det är ju jättekul. Då leder böjda span. Ja. Och han säger så är vissen ut i morse. Ja. Martin. Ja, men det var kul. Ja, det var jättekul. Ja, men det är ju... Det var ju skitbra. Ja. Men då är det inte lätt alltså. Då är det bara plan hur man ska lägga upp resten av dagen här nu då. Ja, vi ska definitivt inte fiska kvar här. Nej. Alltså får man någon lite större fisk, då ser det bara... Ja, visst. Ja. Ja, där ser man. Så är det. Alltid lika spännande. Tuff dag. Ja, det är en tuff dag. Tar vi en meters nu och får en bra fisk till, då kan det räcka långt idag. Ja. Men när hugger de? De hugger efter lunch. Och när ni tittare kommer gå in i episod 2, då jävlar. Då kommer upplev igen med besked. Ja. Till och med skägget kommer igång. Ja, nu tar vi och käkar lite och sen det är bra. kör vi vidare. Nu kör vi. Bra kämpat. Ja, vi har massa timmar på oss. Vi har så mycket timmar har vi inte, för det där tar ju dig 3 timmar att äta upp. Nej, du har inte sett mig att jag är hungrig. Vi kan inte fiska på så många ställen. Vi vet att den här platsen är bra. Och jag tror bara att vi måste prova att fiska lite djupt, fiska så här. Kanske köra lite spinnfluga. För att det går inte att fiska i stora delar av sjön. Spinnfluga helt. Men prova det. Jag ska prova det. Ja. Nej, då är det ju som, då är vi inte helt lost. Hade du fått den ena gäddan där som vi tappar som är runt 80, så hade vi ju ändå haft ett fullt papper i alla fall. Ja, och då hade vi ju inte legat sist. Nej, alltså, så det är svårt. Ruskigt det känns svårt. som det är liksom, det kan hända vad som helst ju. Ja. Det är ju ingen som har liksom skenat iväg och dominerar på något sätt, utan det är ju rätt så, det är en Sporting har 92, men annars är det ju tämligen mediokra, friska fiskar allihop. Ja. Fan, vad bra. Ja, men det bottenlagen från i fjol hamnar toppdag. Ja, helgdag. Halva. Ja, vi det är inte mer än rättvist tycker jag. Ska vara jämnt fördelat. Ja, det är tufft. Men för er som har sett abborrefemman så vet alla att vi kan komma tillbaks. Jajamän. På de sista skälvande minuterna. Ja. Ja, fan vad gott! Bra jobbat Martin! Nej, nu kör vi igen. Absolut. Ja, nu kan man veva i 12 timmar till. Ja. Kanon! Grymt jobbat böjda. Vi är i hack i häl, vi kommer nu. Och missa såklart inte abborrefemman nästa. Nej. Vi får gäddfemman. Ja, abborrefemman det var sist. Nu är det gäddfemman. Missa inte nästa episod av gäddfemman. Gäddfemman 2019 är tillbaka nästa vecka. Prenumerera på Tackle Shop Productions YouTube-kanal och följ Tackle Shop Productions på Instagram. Missa inte uppslutningen av dag 1, slaget om Norrland.
Gäddfemman 2019 presenteras av Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Vision, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens och av Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval. Jag var ung en gång för länge sedan, en flottare med färg. Alla jäntor var som vax ut i min famn. I alla gårdar, alla stugor hade jag en liten vän. Allt från Norderås till Skiljet ner vid Näs. Jag hade Rian, hade Ra. Ifrån Norderås till Skiljet ner vid Näs. Snoddas, vilken legend. Snoddas.